Hallå? Ska du ha en gissatävling? Mm. Var är vi någonstans? Jag kan säga så här, jag äter en sallad som är typisk för området. Men Hanna, det är den väl faktiskt inte? Jo, är inte från, jo. Inte för den här... För landet i alla fall. För landet. Men det finns ju en... Och nu är vi på ett ställe i det här landet. Man får en poäng för om man gissar rätt land. Två om man gissar rätt ställe. Rätt ställe. Ställe. Och så får man en poäng om man gissar... ja, nej men... Vi har det väldigt bra. Det är varmt så 17 här. Det är en ledtråd. Många kanske har varit inne på Uppsala hittills. Det kan vi säga direkt att det är det inte. Nej. Varför är vi här då? Mm. Min barndomskompis Katarina ska gifta sig med en grek. Bra. Så imorgon ska vi på någon sån här... Kan det vara en ledtråd? Ja, men en... Jag är inte säker att vi är Grekland därför. Nej. Bara för att vi äter grekisk sallad. Det har vi inte sagt heller. Ja, men vi följer upp det här med flera. Kanske från bröllopet en liten... Mm, absolut. Mm. Det ska bli jättekul. Ja. Vi säger så. Oj, nu är det en som vill ha mer... Tomat. Hej, varsågod. Hej då. Du har en massa grejer här. Ja. Hej då. Ska du säga något stiligt? Jag gör bara den här. Hej hej.